såg de dig? Jag tror inte. Lyssna nu. Du är efterlyst. Rikslarm för liket i lägenheten. De kommer plocka in mig när som helst för skyddande av brottsling. Men du lyst för mord kan jag lika gärna göra ett jävla bankrum, eller hur? Du, Frank. Frank. Fuck jävla googlar. Tony, fan! Jemen, jag klipper dig på två röda, fattar du? Backa!